Jag bråkar inte. Varför inte? Inte. Jag har liksom vant mig lite att det ska vara så. Vi bråkar mycket. Nej, ingenting. Vad härligt. Varför inte? Det är det som är lite det roliga man har kvar. Är det inte det? Det trodde jag. Ja, det är det som vi... Man vet exakt hur man ska såra varandra. Man vet exakt när man har varit ihop länge. Så känner man någon. Så kan man vara du, din lilla... Du vet, så där man säger något skojigt till sin fru. Som... Har du gått upp i vikt? Det är du nästan. Hon bara, jag är gravid. Jag bara, det skiter jag i. Det spelar ingen roll. Och hon kontrar mig. Du, din jävla sosse. Och man bara, ta tillbaka det där. Det är inte okej. Okay. Det är slag... Slag under bältet. Det är så... Men vi har ingenting, vi bryr oss om väldigt lite saker. Det är lite som ett problem tycker jag ändå någonstans. När man är så här, vi tjafsar ju rätt mycket om, hon brukar ha sönder vår cappuccinoskummar. Det är sånt som vi verkligen bryr oss om. Jag är inte som de här andra komikerna, ni vet, som Bettner som kommer upp och bryr sig om allt och har politiska ståndpunkter och säger saker som kvinnor ska också få rösta, ni vet sådana saker. Eller Östnöjens show, fantastisk. Ni borde köpa DVD, en dålig stämning om ni inte har sett den. Politisk humor när den är som bäst. Folk satt och grät bredvid mig i salongen och jag satt och såg på när de grät. Och det handlade om när han flydde. Han flydde Kurdistan under det stora kurdkriget tror jag det hette. Jag var full, jag minns inte. Men jag... Och Öss över minfälten och mamman på ryggen och jalla Öss och Öss hoppa. Det är så jag minns det, jag vet inte exakt. Vi har ingen politisk ståndpunkt så. Förstår ni? Det är jag och min fru bråkar om cappuccinoskumman. Det är det som vi bryr oss om. Jag är du dum i huvudet? Du häller mjölk ovanför strecket. Nu har du förstört den här lilla mekanismen. Så jag måste ta den här lilla vispen och få mig morgonrocken och gå ut och åka till Italien och byta den. Och sen så kommer man hem och så kastar man cappuccinoskumman efter henne. Och så anmäler hon henne för misshandel. Ni vet hur det är. Det är det.